3415 lär 3281. Lös olikheten. Olikheten, inte olikheten. Alla olikheten. Negativ 2, så tar jag med 7, är större eller lika med 3x. Så tar jag med 2. Det här är minst. Det är den som vi ska göra till 0. Där vi båda led med 2x. Så har vi negativ 7, är större eller lika med 5x. Så tar jag med 2. Och där är vi båda led med 2. Så har vi 1. En negativ 5. Inte negativ. Jag har räknat redan. Men negativ 5 är större eller lika med 5x. Så vi dividerar båda led med 5. Där vi negativ 1 är större eller lika med x, det här är 1. Eller kan vi göra tvärtom? X är mindre eller lika med negativ 1. Vad är frågan? Ge två exempel på heltal som fyller olikheten. Ska vi titta? Vi börjar med x är lika med negativ 1. Så har vi negativ 2. Så multiplicerar med negativ 1 så tar jag med 7. Här är större än 3 multiplicerar med negativ 1, så tar jag med 2. Så den här är 5. Det här är 2, så tar jag med 7. Sen vi har negativ 3, så tar jag med 2. Så har vi negativ 5, är större eller lika med negativ 5. Det blir bra. Det är vårt exempel redan. Men kan vi ta x är lika med negativ 2. Det ska vara mindre än negativ 1. Så kan vi väl börja med negativ 2 också. Så har vi negativ 2x är 2. Multiplicera med negativ 2. Subtrahera med 7. Är större eller lika med 3. Multiplicera med negativ 2. Subtrahera med 2. Så har vi positiv 4. Så tar jag med 7. Är större eller lika med negativ 6. Så tar jag med 8. Jag har räknat igen. Med 2 menade jag. Så negativ 3. Är större eller lika med negativ 8. Så det stämmer också. Så ni kan börja från. X kan vara 1. 2. 3. Negativ 1 menade jag. Negativ 2. Negativ 3. Så. Kanske det var tvärtom va? Man skriver så här. Negativ 3. Negativ 2. Negativ 1. Vi testade negativ 1 och negativ 2. Det funkar det.